Thank you very much. Have a beautiful day. B2. Yeah, that's right. What happened to B1? Alright, och passa lägger till. Vi befinner oss just nu i Solna i Stockholm. Vi har en minibuss, en 9-sitsig van helt enkelt. Vi har väntat, alltså, jag vet inte hur länge som helst på att göra den här videon. Jag tror nästan det är 2 år. 2 år ungefär. Ja, typ 2 år. I höst blir det 2 år. Ja, det är helt stört. Vi ska bila till England, till Leeds, för att filma en video där vi övernattar i ett av världens mest hemsökta hus, som är skitvidrigt. Vi kommer snacka mer om det under videons gång helt enkelt. Så det här kommer bli en lång jävla roadtrip. Vi börjar i Stockholm nu. Vi ska åka till Skåne nu, plocka upp lite fler människor där. Jajamän. Och sen börjar trippen helt enkelt. Så vi kan ju dra en liten tour hur bilen ser ut. Där har vi stashat på med allt möjligt. Vi har dryck, vi har väskor, vi har allt möjligt här. Kika in här. Här har vi... Tjena. Där har vi det. Och här inne, här framme, kolla här. Här sitter man som en kung alltså. Så här mår man bra till sig. Om ni undrar varför Linus ser ut som han gör. Jag har precis varit på dop. Min gudson hade dop idag. Så jag har verkligen det. Jag har precis kommit ut ur kyrkan. Kors i handen och bara flygit hit med en taxi. Så. Det här blir fucking grymt alltså. Så vi börjar vid de här och vi ska passera även hur många länder. Det här ska bli så jävla kul. Så jag hoppas ni är taggade på den här videon. Glöm inte att tumma upp, premiera hela skiten. Vi kommer göra massa videos under resans gång. Boys, nu kör vi. Nu åker vi mot Skåne. Det är första trippen. Danmark kan vi säga också. Let's fucking go. Välkomna allesammans. Så här ligger till. Hoppas jag ska hämta en sprillans ny MacBook Pro. Vad är det från? MacBook Pro? Nej, jag vet inte, jag kollar på dig om du har någon aning. Jag bor med en Anton som ska med på den här roadtrippen. Han har precis satt upp sitt företag och han vill ha en företagsdator. Så han var i Stockholm igår och skulle köpa en dator på Eleganten och han blev nekad. För att han inte har fått in några pengar i sitt företag än. Så han kan inte köpa en dator. Och vi ska vara borta nu i typ 10 dagar. Och han hade jättegärna velat ha med sig en dator. Och han är så jävla förbannad. För att han inte kan ha en dator med sig. Han vill kunna livestreama och du vet, hålla på med datorn och skit. Jag har ingen aning. Jag satt och snackade igår med Fredde, Merch Sweden, som du säger. Vi sa bara, fan det vore jävligt kul att bara surprise han med en dator. Så vi köpte en dator till han. Som vi kommer surprise han med ikväll. Så det blir kul. När vi käkar lite middag. Så ja, let's fucking go. Vi är framme i Skåne, vi är i Vellinge, vi ska hem till vår vän Adrian och käka middag. Och jag har grejen här i. Vi ringde Anton förut, han har med sin kamera hit också. Och han har spilt läsk i sin väska där hans kamera var. Så hela hans kamera är förstörd också. Plus att han har tappat bort en AirPod och han har tappat sin mobil då. Ja. Alltså hans dag har varit så fucking hemsk. Hallå där! Tjena! Hey. Snyggt! Välkomna! Erik! Johan! Tjena! Samuel! Tjena! Tjena Kasper! Tjena! Felicia! Hej! Tjena Gunnar! Kan du berätta för kameran vad som har hänt med... Hur har din dag varit? Jaha, jag kan ju berätta så här. Igår kväll så blev mitt tåg, det skulle gå klockan 19. Det gick klockan typ 20:15 på natten, så jag kom hem klockan 3:30. Sen behövde jag gå upp tidigt som fan, kom hem 3:30, kom hem. Hem till min lägenhet, gick och la mig, packa. Sen gick mitt tåg klockan 1 igen. Och då behövde jag skynda mig till tåget. Jag sov inte på 40 timmar igår. Och nu står jag här. Jag berättade precis om din kamera, jag tänkte på det. Ja, just det. Ja, det är också kul. Joel slog på min väska, så min fucking, min kamera. Det är Joels fel! Det är Joels fel. Jag har inte kamera, den fungerar inte. Den är helt körd, tyvärr. Jättesynt. Jag har en AirPod som Joel också har fuckat upp för mig. Och tappar min mobil också. Jag har en liten gåva från... Så det är från mig och merch-familjen helt enkelt. Det är din dator nu då?
Det var därför jag inte ville lägga ut till dig och köpa en. Varför? Ja, men du får det. Varför? Jo, men det var... Varför då? Nej, men jag tycker lite synd om det bara. Det är från den här racken också. Det är från merch alltså. Ja, ja. Mannen, ja. Varför har du köpt det där? Ja, ja, ja. Tack så fan. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Baconhänderna, det är bra, det är bra, det är bra. Tack så fan, tack så fan, Fredrik. Alltså, fuck mannen. Jävligt snällt som fan, det trodde jag inte. Vad fan är det här? Jag fyller inte år eller någonting, det är... Vad jävlar, jag fick en fucking dator. Vilken dator? Jävlar vad... Vi måste ju hålla en orange tråd i den här videon. Nu är vi hemma hos Adrian här. Välkommen. Och vår kära vän i Skåne. Vi ska äta lite middag här. Och sen ska vi fortsätta vår trip vidare till vårt första land, och det är Danmark. Så jag tackar, jag har aldrig varit här. Fan vad fin lägenhet. Det känns konstigt att ha dig här. Det gör det faktiskt. Men, vilket jävla gäng vi är. Känner jag som hemma, verkligen. Tack. Så slå jag ner, ta och dricka. Ja, det ska jag. Så kommer maten snart. Ja, alltså jag hade ju lite strul att köpa en sån här häromdagen. Helt nytt bolag och inga inkomster, bara förmögenheter så att säga. Nu står jag här med en ny dator. Det här är otroligt tacksamt. Jag kanske inte ser så jävla tacksam ut. Den här får du göra vad du vill med. Nej. Men, den här vill jag behålla. Ja, men jag kommer att fixa den lite. Det växer över munnen. Ja, okej. Okay. Ja, det gör det. Du fattar väl att du behöver skaffa en ny rakapparat. Man, du har för mycket skäggväxt för att man ska ha en sån här liten. Det här är för djunen liksom. Ja, du kör den där racken också. Och då vill du bli hållare. Men nu har du börjat där. Vad säger Felicia då? Vad tycker du om muschen? Tror du att tjejer tycker det är nice? Inte? Alltså, jag har fått jävligt mycket komplimanger av grabbar. Ja. När det gäller den här muschen. Ja. Och det uppskattar jag som fan. Men det hade varit kul om någon brud tyckte det var nice liksom. Typ. Ja. Alltså jag tycker det känns lite tomt ut ändå. Är det bra eller? Ta bort den där. Kan jag ta bort den? Nej! Felicia, vad säger du? Ta bort det igen. Nej, ska jag ta bort den? Nej! Hon tycker jag vi ska ta bort muschen också, men det ska nej, jag inte. Nej, jag ger mig den där. Ja, kör lite här. Du får ta bort det under munnen här. Det är bra eller? Ja. Nej, nu ska jag fixa igen. Åh jävlar du! Nu snackar vi. Ja. Ja. Nu snackar vi. Åh jävlar, han är nöjd! Han är nöjd! Jag vet inte vad jag tycker om det här. Vad fan gör du nu? Nackhår. Men det där vill jag ha. Det är manligt med nackhår. Är det dig? Fixa. Alltså, du kan inte spara den här. Jo, nej, jo. Ska jag ha den eller inte? Nej, ta bort. Är det dumma? Ja, nej, fy fan. Jag tyckte det var nice. Ja, alltså den där är ju inte nice. Det här är bra. Du är redo för England, okej? Okay? Ja, nu är jag jävligt redo för England. Ja. England och lite säckpipa, alltså. Jävlar! Oh, ja. Nu görs det bra. Det är lördag kväll, klockan är 23:42. Vi kommer då till Danmark nu och slagga där. Nej, det här är så fucking kul. Om ni vill ha kul med era polare, då hyr ni en 9-sitsig bil och så roadtrippar ni. Alltså nu har inte vi gjort det än. Eller vi gjorde det för 2 år sedan. I Norrland. Det var så jävla kul. Blästa musik, ingen får sova. Absolut inte sova. Nej. Och bara kör. Bara vibar hela Och det roliga är att när man åker runt i städer så kör man bara runt med den här uppen och så bara kör man runt och bara sitter så här. Nej, det är så fucking vibe. Det är helt sjukt vibe. Samuel och Anton har suttit sen vi var hemma hos Adrian och vägrat berätta vad det är vi ska sova på. De sitter så här och fnissar och bara, ja, vi ska till ett konung istället. Alltså du vet, jag, Johan och Kasper har suttit och spekulerat, alltså, vi kommer på en hytta. Jag tror det är typ någon jävla koja vi ska bo i, och jag tror att det är dåligt. För att Anton satt här bak här och pratade i Discord med Fredde och han bara, alltså Fredrik, vi ska till ett King Kong ställe och jag tror inte jag kommer sova något. Alltså låt mig förklara här nu. Vi ska ta en båt från Danmark till Tyskland som går 07. Om den går om 6 timmar. Alltså vi måste ha något boende nära båten känner jag. Så jag och Anton hittade typ det mest okej vi kunde hitta liksom i närheten. Jag kan säga så här, allt som fanns på kartan inom typ en halvtimme, 40 minuters radio liksom. Det här var det bästa som fanns. Så kan jag säga. Men det är lite kul för att han som äger stället ringde Samuel och bara, jag hoppas ni har med egna sängkläder. Ja, bara det. Alltså, bara det finns, om det inte finns sängkläder där, vad finns då? Men han tyckte Samuel lät så trevlig i telefon. Så han bjussade det på... Det där är ju också obehagligt. Alltså, tänk att han bara,
tänker han, shit, så han måste bli återkommande kunder liksom. Exakt. Ja. Så han bjussar på sängkläderna, så den är ändå tummen upp till kingen. Han har åkt dit och bäddat. Ja. Men det var inte överdrivet. Bäddat vet jag inte om han har gjort, kingen. Dan hostel. Nej, ett hostel. Nej. Är det ett hostel? Nej. Bor vi på ett hostel på riktigt? Är det den där lilla grejen där? Det står det med en tunna där. Nej, det är som en jävla tunnor. Nej, det är det man pissar i. Nej. Oh my god. Nej. Vi är liksom längst ner i Danmark. Och jag är snorig som fan. Det är lugnt. Men Gene, nu förstår jag ändå varför han bjöd på lakan. Ja, när vi är de enda som är här. Check in hyrden klaren 14 på ankomstdagen. Afresedagen ska hyrden vara oprydda och afres senast 10:00. I nuggleboxen som är placerad till höyre får ingangsdörren. Vänta, tryck ner den där nere samtidigt. Så. Nu. Nej. Så drar du ut. Ja, exakt. Ja. Ingen upp där. Det bara vi. Ja, där. Okej, då går vi in. Men du vet, han ligger tillbaka ändå och ändrar på. Ja, ändrar kommer in i dag. Slå om de där siffrorna också. Och det luktar fan. Nej! Åtta, det luktar konstigt. Det luktar nice, det luktar nice då. Det luktar fan trevligt. Faktiskt. Men jag bara duscha allting här. Ja, det är. Nej, vi får öppet. Ja. Vi måste vädra, kingen. Här har vi boendet, kingen. Men, vänta. Så. Och så då har vi den här. Men vänta. Varför är det fyra sängar? Den här är paj. Vi får... Varför är det fyra sängar, Samen? Jag trycker in fem pers, kingen. Det är lyxigt, Loki. Det är nice. Eller hur? Vi ska sova här nu i typ 4 timmar. Sen ska vi upp till det som fan och ta en båt över till Tyskland. Så vi säger tack och godnatt härifrån. Så ses vi imorgon. Så får ni en liten utvärdering om boendet. Han har gjort sönder hela skiten. Det går inte att låsa. Det var Samen som skulle gå ut och filma den jävla lilla kupolen vi sover i. Kupolen. Och nu går det inte att låsa dörren. Men vi sover bara sådär. Men fan, vi ska gå upp om typ 3 timmar. Manne! Vi får köra nattvakt. Ska vi sova med dörren öppen? Nej, vi kör nattvakt. Ställ den där jävla stegen där. Hur fan ska det hjälpa någonting? Jag vet inte vad som händer, vad det fuck. Åh, fy fan! Åh, fy fan! Manne! Nej! Hej! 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 Du skickar inte med! Hej! Hej! Jag ska sova här! God morgon. Ja, men hur det här då? Danmark alltså! Vänta, man var kodjäveln. Men varför ska du göra det? Man måste ju låsa dörrjäveln. Vet du vad? Det går inte att låsa. Jag har pajat dörren, jag orkar inte. Alltså, jag får panik. Hur har vi? Ja, bilen har varit öppen i natten. Och dörren där också, där vi slaggar upp i den natten. Ja, ni hör ju. Men vi är ändå mitt ute ingenstans i Danmark, så vad fan ska hända? Danska är jättesnälla. När jag kom till bussen och skulle låsa upp den, så har jag insett att den här bakdörren har varit öppen hela natten. Så jag har inte varit låst i bussjäveln. Herregud. Är det 60 här? Okej, nej, alltså grejen är så här. Båten går 07:00, klockan är 06:28. Vi måste checka in på båten minst en kvart innan. Enligt GPS är vi framme 07:07. Så vi kommer missa det här. Jag och Anton bokade det här hotellet och stod det att det skulle ta en kvart enligt Google. Från hotellet till båten. Men nu tar det tydligen 40 minuter från ingenstans. Our boat was supposed to leave at 7:00. Is it that one that's in it? I'm sorry, we go to 13. Thank you very much. Have a beautiful day. Vi kan säga såhär, Linus har kört in typ en kvart. Vi kan ju inte säga vad han har gjort på gatan, men han har ju kört in en kvart och det får ju folk tolka i fan som helst. Nu drar vi alltså. En minut efter. Visst är det gamblingmaskiner på det här stället?
Nu är det frukostbuffé. Jag hoppas verkligen att den är fruktansvärt god. Det var den godaste frukost jag hade nu. Oh, we are back with some new fucking breakfast. Breakfast? Vad heter det? Vad är det då? Breakfast? Får du den här memen som var såhär, breakfast? För jag tror inte jag har sagt i videon vad, liksom, vilka som är med och vad fan alla heter liksom. Jo, det är. Jag heter i alla fall Linus, jag är 21 år gammal och är bosatt i Brandhärjan. Vem har vi där då? Det är Dats, också kallad Anton faktiskt, men helst en Dats. Ifrån Göteborg. Och där då? Kasper, 22 år gammal från Farsta. Ja, Kasper? Jag har hört något annat, men jag kan inte komma på exakt vad det är nu. Ja, känner det. Jag som är Johan, a.k.a. Johan Cool 1. Har du också sett 1000 nicknames? Ja, men typ något sånt. Vi har Sköningfrull i alla fall. Vi kör Berkan här, kringen. Berkan. Tror att vi inte ska köra bil sen. Har du tagit öl? I'm done with bullshit. At this point I'm merely amused. 22, checking in, it's like a yearly review. I ain't making no commitments less I'm seeing it through. And that shit ain't always easy to do. Nah, it ain't easy to another year alive. Pushing my dreams, finding. Det här var de snabbaste 2 timmarna i mitt liv, tror jag. Jag tror hon är. Vi har sett mycket, tycker jag, för att vara på en liten kryssningsfärja. Det har varit en jävla upplevelse. Men käka frukost. Ja. Vi har varit ute och solat. Ja. Vi har suttit degat. Jag köpte tuggummi. Vart är hela toppen, tur. Ja. Nu är vi i Tyskland, damer och herrar. The country of. Vadå? Jag ska komma på något nice i taget. Nu kör vi, rulla. Vi ska till Frankrike nu. Vi ska åka i typ 9 timmar. Ganska exakt, klockan är 08.51. Vi ska ta ett undervattenståg från Frankrike över till England. Och vi har bokat ett tåg som vi måste hinna med, som går 22.30. Så, välkommen till Tyskland. Ich liebe dich. Ich schwanz, mein Schwanz. Hallo, ich bin Linus. Ich habe einen großen Schwanz, mein Freund. Und Jürgen hast du einen kleinen, ja? Nu får fan lugna ner sig, står och pekar på mig. Ja, så här ligger det till. Polisen stannade oss precis och sa, ni har spikes på däcket. Det är ju en hyrbil. Dubbdäck. Alltså dubbdäck alltså. Och det är olagligt här i Tyskland. Så att han sa det. Jag ser mellan fingrarna, sa han. Men om poliserna ser oss så kommer vi vara körda. Men om vi bara ligger i hög fart så man inte ser spikesen liksom, så är det lugnt. Men det är riktigt slickat här alltså. Det är som att köra en jävla bussjävel där. Vi är i Hamburg. Och jag vet inte riktigt vad vi ska göra här. Man hade velat käka en hamburgare. Fast egentligen borde vi käka en hamburgare. För det är ju här det kommer ifrån liksom. Det är så här original place av hamburgare. Jävlar. Och nej. Threesome. Och det är gangbang. Nej, jag vet inte vad det är. Ja, men han spred sitt sätt. Så nu kommer det komma en babyduva. All right, vi insåg att stan är helt död. Allting är stängt på söndagar. Så vi ska gå in på Espresso House och rasta pitten så att säga. Allt är stängt här på söndagar. Det är nog sjukt. Men vi är verkligen in på fucking Espresso House. Det är rätt lökigt alltså. Ja, Espresso House är öppet. Varenda dag är öppet. Och idag är det till klockan 19. Helt ärligt, en applåd till Espresso House. Det måste man säga. Hej, jag håller på att pissa ner mig, jag måste in i toy. Vi åkte till Hamburg för att gå på en sån här toa och sen iväg. Hur fan är det då? Är det någon här inne? Fy fan. Vi stannar till här. Nej. Man, han har ju sprutlackerat hela jävla toaletten. Why you gotta do my heart like that? Välkomna in på Donken
Tyskland, vilket är lite av ett mästerverk. Man skulle tro att man kommer på en fin Michelin-restaurang när man kommer in. För det kommer allt från... Det här har... We doesn't have this in Sweden. Very nice. These are two apple pies. Oh, okay, nice. Thank you. Oh, riktigt nice. Har vi det här i Sverige? Nej, vi har inte. Apple pie har vi, men... Apple pie, har vi det? Ja, den ser det fan inte. Ja, det är väldigt mycket grejer. Inte så där nice, what the fuck. Det var rätt okej. Mm, det var nice, det är donkey liksom. Jag testar den här motherfucker nu. Det var jävla bra. Det var nice, det ska de ha. Vi beställde mat för 900 spänn på donken alltså. Det är bra, det är bra kring, det är bra. Vi är någonstans, vart är vi någonstans? Vi har åkt 2 timmar längre än Hamburg. Så vi är framme vid den där tunneln om 4 timmar och typ 40 minuter eller vad det var. Så vi har tid att bränna av. Så vi tänkte bara, vi stannar och käkar till lunch. Det blir King Kong. My fucking turn, time to spit some fucking bars. Yeah, yeah, I'm Lil Pump. I'm sitting here, pump it up like I'm a mommy, sitting here, spitting bars. I'm the king, I'm a mommy. I'm a daddy, sitting here, driving my car like a king. I'm a daddy. Vi ska till Belgien klockan 5. Vi är framme 20:51, 5:01, 5:45. Allting bara klickar, klaffar och så. Samuel sitter där, han ser lite kåt. Han har svarta solbriller. Kasper sitter där som något gammalt snille. Johan ser lite ledsen ut. Han kanske skulle behöva se gammalt utsprut från Dance. Han är kingen, ja. Bam, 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 oh, denna var bra flow i denna låten, ja. Jag wipar fram på gatan som en fucking boy, jag vore bra, ja, ja. Denna var jävligt skön, ja, ha, ha, okej, nu kör vi, ja. Jag är kingen, jag är plingen, jag är dingen, jag är plingen. Jag är kingen med det största fucking K-et i kungen. Kongen, plingen, dongen, dongen, dingen. Jag är fucking kungen med det största fucking kungen, ja, ja. Ja, ja. Ja, ja! Spola tillbaka! Ja. All right, allihopa, vi är framme i Frankrike. Jävlar vad vi har kört idag. Det är helt sjukt. Jag tror det här är 6:e landet vi passerar inom ett dygn nu. Det är helt sjukt. Men nu är vi 30 minuter ifrån den där undervattens tåget jag snackade om tidigare. Så och det här, vi kommer komma fram ungefär 50 minuter tidigare. Än vad det, när det går. Men hellre för tidigt än för sent. Vi var lite oroliga att det skulle vara kör i Tyskland och att vi skulle typ missa det. Men vi kom in och med den, vilket känns jävligt skönt. När vi stod vid ett rödljus förut så vevade en gubbe ner sin ruta bredvid oss här, så här bredvid så här. Och vi bara, vad menar han? Så står de och pekar på vår däck på. Och så sa han, Nagel, sa han så här. Jag bara, Nagel, yes, Nagel. Och jag bara, good, yes. Och han menar ju då att jag dubbar på däcken. Och du vet, hela jävla trafiken måste gå blängde på oss. Det är ju rolagligt tydligen att ha dubbdäck på sin bil i Tyskland. Men det är okej, för det vi överlevde och vi bröstade och det var ingen som stoppade oss. Men vi kommer ju åka genom Tyskland på vägen hem till Sverige sen, så vi får se ifall det händer något då. Vi har läst på lite att folk åker på sjuka rabatter som åker med dubb i Tyskland, så i värsta fall så blir det väl en fucking bot. Nu ska vi ta den här tunneln alltså, jävla vad läskigt den ska bli alltså. Jag har sett videos på YouTube, jag är ju typ rädd för det. Alltså jag har inte sett någonting alltså om det, men jag såg lite bilder på Google och det såg lite skarrigt ut. Det är helt sjukt, den här bilen har varit hemma hos mig. Och nu är den i Frankrike och snart i fucking UK. Och vi kommer köra på the left side. När vi åker av det här tåget liksom, då är det vänster sida som gäller. Och det är Ernst som styr bilen. Nej förlåt, bussen. Det är många britter som tar på den kan jag säga. Kolla kolingarna. Anton, Johan, Kasper, Samuel, Linus. Ursäkta? 2 timmar. Ursäkta? Vadå 2 timmar? Bro! It will be boarding like... In 2 hours. In 2 hours? Is that right? Yes, because you have to come 1 hour before your time departure. So... So now for the moment you won't get the 10:50. Okay. So you are on the next one that we got some place on the train. Okej. Okay. Alltså vi missade första. Ja. If you want you can come in or you can exit and you can wait outside if you want.
Alright, we will go in. Fuck alltså. Vi började vara här en timme innan tydligen. Och det var vi inte. Vi ska försöka komma på det ändå. Nu går vårt tåg om två timmar tydligen. Kul. Fuck ja, de där borta. Vad i helvete. Det här är en typ av yoga. What is it you're doing? Yoga? Yoga? Yeah. Yeah. So, this is my channel. Oh my god, there's more of you. Yeah. It's like human trafficking. What? We're moving. Sampi V2. Yeah, that's right. What happened to V1? I don't know. Go-kartbana med bussen. Vad fan är det? Vad fan håller vi på med? Vi åkte precis runt på en jävla parkeringsplats 35 bar för att komma in här, så jävla konstig grej. Yes, okej, vi kanske hinner alltså. Vi snackade med, alltså det var en massa jävla kontroller och skit där, men det var en brittisk polis där vi snackade med, visade upp passen och grejer. Han frågade vad vi skulle göra i England. Vi sa att vi ska övernatta i ett spökhus, så vi började snacka som fan. Han lovade att kolla på videon. Och droppa en kommentar. Och droppa en kommentar. Är det ännu en till grej här? Mannen, vad är det här? Vi har gjort 50 fucking kollar för att komma igen. Can we board, maybe? Now? Oh yeah, we'll be on the next one in 10 minutes. Oh, 10 minutes? Yeah. Oh, really? Yeah, really. Biljetterna, hon sa inte. Biljetterna. Det är längst fram. Där, höger. Här, nej, där. Ja, hon öppnade åt oss. Oh my god, man. Fyran grön. Oh my god. Bort för i helvete! Jag orkar inte vänta 2 timmar på nästa. Nej. Prata med henne i 100 år också. Hon bara, yeah, it's the next one in 10 minutes. Oh, so you mean this one that is going in 10 minutes? Nu kör vi bort! Oh my god, vilken himmel! Oh my god. Kör! Där är det. Där är det. Jävlar, det här är ju en jävla spel. What the fuck gör vi på något? För er som inte förstår, den här ska åka i 40 minuter under vattnet i en tunnel. Nu har vi åkt i typ 5 minuter. Och det ska ta 35 minuter sa de. Så vi är under vattnet just nu. Men jag är ändå 4G på luren. Jag fattar inte, jag har 4G på luren. Ja, nej, det är lite sjukt. De sa att man absolut inte fick filma eller fota eller göra någonting inne. Och de har lite kameror här och kolla på sig. Alltså rakt på sig just nu. Så att jag undrar verkligen. Men jag tänker att vi måste ju ta med det. Jag skiter i för fan. And to drive on left after leaving the turn. Thank you. Vi är framme nu i alla fall. Det gick bra. Fick lite lock för den bara. Det tog fan 40 minuter då. De sa att det skulle ta typ 30 någonting. Och nu är det dags för att köra på fel sida av vägen. Alltså jag är fan nojig över det här. Tjena, King. Thank you, man. Om du kollar till vänster här, Kingen, då kan du se ett praktiskt exempel på ett brittiskt hus. Och det är här någonstans genom koja. Det var faktiskt där Dads föddes. Det är Brighton, i London nu. Okay, men jag ska ju över här. Nej, ja, exakt. Du ska bara rakt över. Rakt över. Kolla bara, håll. Chilla nu. Låt ta det. Fast bilen köra nu. Lita på processen, Kingen. Vänta lite nu. Kan jag köra nu, va? Ja, nu kan du köra. Så lägger du i mitten. Sen blinka. Vänster. Åh, oh. We made it! Oh, welcome to Brixton, we are back. Alltså, som ni ser där, vi har cirkus där borta. Circus Maximus, eller vad heter den? Verkligen det. Vi tänkte dra dit och kolla på lite kameler, flodhästar. Och vad är det mer? Vad fan sa de? Kängru. Men här är vårt hotell, det är Clarendon Hotel. Det känns overkligt att vi har bilat hit. Jävlar vad fin hoodie du har. Tack. Wow. Den är ändå ganska nice. Wow. Är inte den ganska lik? Det är ju mig och det vet ju alla om. Ja, just det. Ja. Ja, just det. De som jobbar där, de ville ha en autograf. Och vet att kanalen heter. Så nu kanske jag har fått 2 nya brittiska prenumeranter. Så då måste jag säga, välkommen till kanalen, King. När jag sa mig boka det här, vi såg
Fan, det är bättre ut. Dock, jag ska väl säga, det fanns fan inte mycket hotell kvar i hela, i hela London alltså. Men vi vill inte bo alltså i stan London med den här jävla hyrbilen som är en buss och åka vänsterfil. Så vi bor lite utanför stan nu, för alltså jag vågar inte åka, helt ärligt. Men alltså det här var inte så här, det var inte jättebilligt liksom, det hotellet. Nej, för jag får att jag var med när vi kollade på det här. Men det är så, alltså det här, där känslan här inne. Ja, men jag håller med. Det är inte... Du, nuttjakt. Och vi har ju ficklampan. Vi har redan hittat lite. Ja, vi behöver inte ha ficklampan. Kom in och kolla toan. Jag var så taggad på duscha. Är det någon som har sprängt den? Nej, det var äckligt. Det var hänt. Den är ju 2 kvadrat. De la ju mer pengar på lamporna på glaset. Nej. Det här är ju nice. Vad gulliga då. What the fuck? Är det här låst det här? Ja, det är låst det. Som ni ser så har vi 3 stycken singelbäddar. Så har vi en dubbelsäng där inne. Och vi vill inte liksom kramas med varandra. Eller skitsamma, vi vill ha en singelsäng. Så är det. Men vi kan inte komma överens, vad gör man då? Och vissa är förkylda här också. Ja, grejen är, jag har gjort rona test i alla fall. Skitsamma, kör spin the wheel nu. Och den det landar på, den får sova här. Ja, den som, så vi... De tre första, okej. Ja, men då Så då rullar vi först här då. Åh, fy faro, kingen. Det är dats. Nej. Han får den! Jo, let's fucking go! Ja, 2 kvar. Ja. Fy fan, håll i ballen nu, kingen. Ja, jag håller i vänstra. Yes. Nej. Han får den. Nej. Yes. Nej, det kommer, jag vet redan att det kommer på dig. Ställa mitt namn nu. Oj, vi kliver! Så ja, boys! Viktigt! Linus snackar, Kasper snackar och faktiskt Samuel snackar. Jag snackar verkligen inte. Den här killen snackar som en björn. Vi säger tack och godnatt därifrån, så ses vi... Imorgon bitti. Förhoppningsvis. Ute på gatorna. By the way, vi kan ju update och säga att vi sov ju 2 timmar i natt. Och vi har vaknat kanske... Jag vaknade 40 timmar förra dygnet, och nu var det 40. Mina ögon är helt fan. Och vi har passerat, om vi räknar alla länder vi har varit i senaste dygnet, alltså inom 24 timmar. Sverige, Danmark, Tyskland, Holland, Belgien, Frankrike, England. Sju länder. Har vi tågat? Bara pressat den jävla bussjäveln. Jag bara ställde han där utanför och sket i mig, kille. Så jag, I'm done. Ja, du är klar. Ja. God morgon allihopa. Vi mår jävligt bra idag. Vi fick sova ut lite. Ja. Så nu känner vi oss hela och rena. Vi köpte precis lite heldagstickets här nu. Så vi ska kunna åka såna här roliga grejer idag. Och vi är på väg in till stan, London. Vi bor typ en kvart utanför med tunnelbana. Okay. Vi kör en runda här. Vad ska alla göra idag? Om man kollar på mig 1, 2, 3 gånger så måste jag klippa mig. Okej. Okay. Och andra kläder, för jag tog inte med några kläder dit så att... Jag måste solshoppa lite. Jag ska shoppa lite, jag ska försöka hitta någon nice t-shirt, lite solglajer och någon nice byxor typ. Jag tänkte inte klippa garnet, jag tänkte kanske shoppa till på solbriller och... Handla lite kanske. Kanske en kepa till. Jag kanske måste kolla på ett par skor, för jag råkade ta med mina jobbdojer liksom så att... Det hade varit nice att ha någonting annat än de här. Och lite t-shirt kanske, någon nice. Jag ska köpa en keps. Snyggt! Reckless tour, but I got expensive habits. Don't step in short. I'm a real one, check my fabric. Ay, I said reckless tour, but I got expensive habits. Don't step in short. Det är dags att fånga fucking dag igen. Klippa sig i håret och bli av med bananen. Ja, just det. Ja. Nej, men nu är vi här. Nu är vi här. Solen skit. Jävlar vad nice. Jättefint väder. Sjukt nice väder. Ja, ja, vi måste käka lite frulle, tänker vi. Vi har ingen internet på min telefon eller, så jag måste skaffa ett simkort. Men jag tror de har Virgin här. Nu är jag faktiskt förbannad, lyssnar du? Det var en lunchmeny. Allting kostar lika mycket. Jag tar någonting som låter gott, det var kyckling, king kong, det var gott och grejer med bror. Jag fick ett jävla spett, jag är svinhungrig. Kolla nu Samuel på sin mat, kolla här. Thank you. Hallå. Han glömde bort min beställning och jag är jävligt hungrig. Och jag ser ju att jag beställde exakt det de gjorde, men det var lite mat. Så jag ändrade, jag bara, I ordered this.
Nej, men du kommer att få vänta skitlänge. Ja, men jag bröstar. Vi sitter på The Greaves restaurant i alla fall i Soho. Så de har bara grekisk mat här. Och vad passar inte bättre då att ha med sig än själva sig greken här? Det är bra. Kasper, vad tycker du om The Real Greek här i Soho? Det var ganska dåligt. Man, det tog, alla fick sin mat. Jag fick min mat 40 minuter efter. Det var ganska smaklöst. Det var ingen bra satsiki. Alltså var vänta lite nu. Nu letar du bara fel. Det var ju gott. Såsen är bra. Det smakade ingenting. Det var jättenice för mig. Det var skit för mig. Ja, du har väl Rona då? Och tappat din smakupplevelse. Jag har för mig var det väldigt gott. Jag tyckte det var väldigt trevligt. Nice. Vad tyckte Linus? Jag tyckte att det var finemang. Det var en väldigt god sallad. Inte så mycket. Det, man kunde ha fått lite mer för pengen. Men jag ska inte klaga för mycket. Här har vi han då som egentligen är helt galen. Vi skulle kunna kalla för Daniel Gari faktiskt. Han är ganska lik Daniel Gari om jag ska vara ärlig. Men han är en legend i sig. We really like you, man. You're very, very nice. Very nice. Thank you. Thank you. Have a good work. Thank you. In där och fixa garnet nu, Kinge. Ja. Ser för jävligt ut. Taper as well, okay? Han är riktigt gullig alltså. Riktigt hundra gubbe. Jävla chef. Ja, han var boss, han var boss. Han var boss. Både duktig och jävligt trevlig. Jävlar vad han var... Fan, jag satt i en timme typ. Alltså... Bra. Okej, ta det lugnt. Ja, det går. Okej, okay. Hey. Give my cash right up, cause I spent it all last night. Said I'm good to go. Tänk den här färgen på en Porsche. GT3, GT3 RS. Alltså lyssna nu, ni kommer att se mig en Lizard Green GT3 RS inom 2 års tid. Okej. Okay. Då sätter vi en påminnelse på telefonen då, så ska vi kolla om Anton har det om 2 år. Medan jag ändå säger det här så måste jag ändå säga lite motivationsfulla citat också. Work hard, play hard. Money doesn't grow on trees. Oh, bra. Bullshit. At this point I'm merely amused. 22 checking in, it's like a yearly review. I ain't making no commitments less I'm seeing. Vi var på och shakeade sen. Ja. Fattade ni alltid vad de vad alltså pärarna sa? Att de menar, de sa till mig att de menar att oh, du har klätt ut dig till en tjej och du glömde när du bytte tillbaks kläderna. Va? Nej, alltså jag fattade aldrig det. Jag bara så gick runt alltid runt och tänkte bara, vad menar de med vad jag gått på tjejkalas? För de menar att man dragit ut ballen i de vida brallorna. Okej, vad säger vi? De där är klinas. Om du är nöjd så är du nöjd. Men jag säger att om jag hade haft den byggnaden som du har här med de brallorna så hade jag inte tagit på mig dem. Varför? Eller jag har köpt dem. För jag känner att det inte är my type of brow. We've been driving the car all the way from Sweden. Oh, is that what you did? Yeah, yesterday. No, so you've been filming from Sweden. Yeah. Jag försöker få lite engelska prenumeranter nu. Så nu har vi en grabbe som ska premiera på kanalen ännu en gång här. Jag tror jag fiskar till mig 7 stycken subs. Alltså, inte något problem. So the place is called Birdie East Drive in Leeds. Ni som kollar på videon, om någon av er hade på sig DC-skor typ såhär 2012. Nej! Jag började 2008 till 2016 typ med DC-skor. Jag hade bara DC-skor. Hade du DC-skor för typ såhär 5-6 år sedan? Nej. That was the shit back in the days. Have you ever tried Noco? No. You wanna try? Yes. It's an energy drink. I think it's the biggest energy drink in Sweden or something. Yeah. You're from Denmark. How old are you? 13. Oh fuck. It's caffeine in it. You know caffeine? Yeah. Have you drink it often? Okej. Okay. Okej, men då är det lugnt, Ja, det är, jag tror det är 15 års gräns eller 18 år på. Kan du säga bara, I'm 16. It's good. Ja. Alltså man tänker ju liksom, nu är vi i England, det är ingen som känner igen den här liksom, men det är ändå så vad är namnet? Oscar. Vart är du från? Linköping. Vad är du då? Kolla på Arsenal. Jaha, nice. Det ville Johan och jag. Jag vill ha ett ärligt svar på folket. Yes or no på den här?
Jag gillar inte att tishan sticker upp så här, men man får ju bara ta någon jävla GTA-linne eller någonting så ser man inte det. Du bestämmer, ja eller nej? Jag tror du har en sån här likadan typ. Nej, det har jag inte. Jag säger typ ja. Vänta, kolla på det här. Och, du får en tumma med också. Ja, ja det där är fan kul. Du får en tumma med. Vi får en tumme. Ja. Då kör vi. En hel tumme. Men nu, mina damer och herrar. Nu ska jag berätta en hemlighet. Vi ska åka till någon grej som Kasper har hittat. Där det tydligen ska vara fake-kläder för 5 kronor. Och så ska vi käka den bästa burgaren, nummer 2 i hela världen. Det där var inte nice. Alltså det var en Stone Island butik. Vi kom där. Nej. Du försöker se det positiva i detta. Bro. Man, det är som att du försöker se det positiva i lunchen idag. Han inte var något positivt. Han snackar bara, hej, det är värsta priserna på den här butiken. Det är outlet och grejer. Det står... Bror, det var fan bättre priser på NK. Ja, men grejen, det du, står... Du, den här jackan jag har, den kostar 12k. Du kan få den här för 3. Alltså grejen, det står en stor skylt utanför. 60%. Och så går man in och kollar. Och så de har lagt en rea, men det är typ så här, den kostar typ så här 750 pund. Och så kostar den istället 700 pund, så de har typ sänkt det med 50 pund bara. Vi ska till Burger & Beyond, rankat nummer 2, bästa burgarstället i hela världen. Nu har vi varit i de här områdena här. Vi hittade inte det vi sökte. Kasper, fuck you, men det är okej. Okay. Så här ja. Hej! Inte så här! Inte så här! Så nu ska vi ta en Uber. Häng med! Jag kan säga att det fanns inga bälten här, så du vet, om han krockar nu, då kommer jag lägga Superman rakt igenom hela rutan. Varsågod, kingen. Nej, men, du varsågod. Kan trolla med tummarna, du. Jag kan trolla med fingrarna, allt möjligt. Tack som fan, kingen. Det spelar ingen roll om jag på mig det bältet eller inte, för jag sitter ihop kurad här. Jag sitter vakuumförpackad där bak, liksom. Oof. My name is Kong. And this is King. I'm King. And I'm Kong. Kong, King, Kong. And sing and play. Ching, ping, yeah, King, Kong. That behind the camera right there, that's Plong. Oh, yeah, okay. that's Plong. Burger Brian, time to eat some burgers, baby. We have been driving from Sweden to eat this burger. And we have been waiting and waiting and waiting so long to eat this. Okej, vi har fått in menyn här precis nu och vi har fått 2 burgare som de säger är the shit liksom. Och det är bacon butter burger och boogie burger. Nej, jo det var det va? Jag antar att det blir en bacon burger helt enkelt. Det känns ju ganska liksom enkelt. Vi ska se om det är så bra som folket säger. Andra bäst i världen, det är ganska liksom högt. Vi har fått in lite förrätter här, så vi har någon chicken. Jäkligt krispig. Jag kör en sån här rackare då. Alltså, dippar vi då. Man testar såsen. Mozzarella sticks. Såsen här. Skjutsa ner den i tomatsåsen. Det här var bra. Och de här rackarna. Mm. Wow, de här var också ju. Vad tror du är det som dit då? Ja, pass inte. Jag är inte jättebra. Vad var det här då? Det ser ju sinnes ut. Det ser störd ut verkligen. Vi måste ta lite bilder på telefonen och grejer. Så kör vi ett smaktest alldeles strax. Oh my god. De här var djur! Wow! Det var riktigt nice. Jävla gott då. Wow! Fick en jävla tugga. Satan! Det var bra. Tjockleken var ändå... Det är ändå tjocka puckar, men det är ändå gott alltså. Helt ärligt. Jag är ingen kille som gillar tjocka burgare, men det här var bra. Det var 100% en. 9 av 10 av mig. Men det som var jävligt gott. Pommesen. Och den var så bra. Himlen. Ni får mina betyg efter jag har käkat upp den här. Men ni ser på munnen hur gott det är. All right, vi har käkat. Det var jävligt bra. Men inte det bästa jag har käkat. Om jag ska väl säga så. Nu är jag ett PT här. Jag ger dem här en 8,5 av 10.
Kan du ta bort mitt betyg jag gav förut? Jag ångrar mig. Vad gav du för något? Jag gav 9 av 10. Ja, det var lite. Det var jävla. Nej, lyssna nu. Det var väldigt högt. Jag säger 8 av 10. Ja, 8 av 10. Ja, men jag är där någonstans också och traskar runt lite, tror jag. Det var väldigt sensuellt och gott, helt enkelt. Och vad tyckte du att det var? Mitt betyg är att man fick en väldigt fundamental känsla där inne. Och ja. Det var krispigt och gott och som Samuel sa, sensuellt. Jag har inte käkat på lika mycket ställe som de här killarna. Så jag skulle faktiskt ge det en 9. Jag tyckte det var riktigt jävla gott. Jag kände någon sorts upplevelse i min djupaste njure av att det här var ändå bra, men inte kunde bli bättre. Ja, men det var ju både sensuellt och så vidare. Fundamentalt. Fundamentalt. Ja, just det. Och njuren hade vi ju där också. Ja, ja. Men, jag kände lite i levern också. Och levern, ja. Jag kände bukspottskörteln. Känner ni första tungan att den skakade lite? Ja, jag kände lite blindtarmen där efter jag käkade de här lite tacobollarna. Ja. Men som sagt, det är också som Linus. Jag har inte käkat på så mycket burgarställen som de här två. Jag tyckte det var jävligt gott, så jag kommer också ge dem en 9 av 10. Men det är nice. Hits, motherfucker, who you think that I am? It's Mr. Always overcoming on the brink of a jam. I'll be damned if I don't ever have the power to thrive. I ain't waiting till my flowers arrive. I'll pat my own back. They said it's not the way I took it head on. Why do everyone stand here and like in a queue? There's a concert. Oh, who? Nico B. Nico B? Yeah. Cardi B? No, not quite. No Cardi B. Too high key. So, yeah, yeah. What kind of, can you show me the music maybe? Yeah? Sure. Is it lit? No, not particularly. I know. We are from Sweden, so we are like very fascinated about this queue. It's kind of drill. Not really, no. Not quite. Yeah, because of the UK accent, it sounds. Yeah, no, it's very, yeah. It's so, very a bit fundamental. So, yeah, you know who Young Lean is? You know? Young Lee. Everyone knows that. I hope you have a very nice night. Thank you. And you like partying and drinking alcohol, but don't do drugs. You try it? Yeah. Do you know anyone to send from Sweden to here? How much do you pay for this one? 50 for one road. 50, so 500, 600. So Swedish. It's for 10 of those. Yeah. Oh, whoa. Get my Instagram. I can text you if I get a nice. Linus betalar precis 200 svenska riksdaler för den här. Du vill ju ha den. Ja, men 200 spänn. Och jag har precis. 220 kronor. Just det. Vi har precis boundat upp lite här nu. Jag ska fixa en bättre leverantör till den. Leverantör till den. Så han får bättre price. Han köper en stock såna här då. För 800 spänn. 800 spänn. Ja, så i Sverige köper du en stock. Nej, det är ännu mer. Nästan 1000 spänn är det ju. Det är nästan 1000 spänn han köper innanför. Fan! Ja, här sitter jag och Adrian och glassar och solar lite i det fina värdet. I Sverige faktiskt, med hjälp av ett litet klick. Det här är samarbete med NordVPN. Jag kan tänka mig att många av er som lyssnar på det här har redan förstått vad NordVPN är. Men jag lovar att det sitter en liten rackare och tänker, vad är NordVPN och vad är en VPN? Och det ska jag förklara för dig just nu faktiskt. NordVPN är då en VPN som hjälper dig att hålla dig säker när du surfar ute på internet. För du kanske tänker att jag är säker, men så är faktiskt inte alltid fallet. NordVPN skyddar dina personuppgifter på internet och din integritet. Vilket kan vara skönt att veta så att det inte kommer något en läskig person där och ta dina personuppgifter och gör. Jag vet inte vad med dem. Man vill ju alltid vara säker, så är det ju. Oavsett om det är på internet eller i verkligheten. Ni förstår vad jag menar. Men jag surfar ganska mycket på internet och jag känner ju personligen att det hade varit nice att vara safe. Jag menar, vad säger du, Adrian? Ja, jag håller fullkomligt med på den fronten faktiskt. Ja. Så, man vill ju inte komma in på några konstiga hemsidor. Framförallt nu när det är så många attacker och hit och dit. Det är väldigt sjukt att du faktiskt nämner det där. För NordVPN har ju faktiskt en ny funktion som heter Threat Protection. Ja, alltså som skyddar dig mot hot. Så om du går in på en sketchy hemsida som du visste inte att det var en läskig hemsida innan du träckte på det. Då kommer de blocka hemsidan så att det inte händer någonting. Förstår jag menar? Så det är som ett inbyggt virusskydd. Det är jäkla. Riktigt, riktigt bra. Det får vi skaffa ju. Det får vi skaffa. Och jag har ju en väldigt bra länk åt erbjudandet till er som ni hittar i beskrivningen. Så spana in det om du är sugen på en VPN. Och NordVPN har ju också en 30 dagars återbetalningsgaranti. Så om du har använt det i 30 dagar och känner att det här var ingenting för mig, ja, då kan du få pengarna tillbaka. Så det är ju skönt att veta den också. På ett klick kommer jag från England till Sverige. Ni kanske tänker hur? Jo, jag är inne på NordVPN. Både på luren och på datorn funkar det här. Då trycker jag på, nu vill jag sätta mig i Sverige. Och ping, pam, boom, så är jag i Sverige. Vill jag dra till Tyskland, då trycker jag på Tyskland. Och så är jag där, helt enkelt. Det går väldigt snabbt. Och det kan vara till exempel om du vill se på en match. Fotbollsmatch, hockeymatch. En serie, vad som helst, som inte streamas ifrån ditt land. Men det kanske finns i Tyskland att se på. Bam, du trycker på Tyskland och du är där. Nolltid. Som kolla här, vi drog från England till Sverige på ett klick. Ett klick och nu sitter vi i glassar och solar, vilket är jäkligt bra. Nu var ju vädret ganska bra i England så
Jag vet inte riktigt varför vi drog till just Sverige. Men ni förstår vad jag menar. Jag hade kunnat åka till Spanien om jag vill också. Så då är min fråga till dig, Adrian. Har du en VPN idag? Nej, det har jag inte. Kommer du att skaffa en VPN? Ja, det kommer jag. Vi ska åka an på det, kingen. Vi ska åka an på det. Taget. Snyggt. Hitta länk i beskrivningen. Nu flyger vi vidare till England, mina damer och herrar. God morgon tillsammans. Det är tisdag morgon. Och vi ska åka mot Leeds. Vi befinner oss då i London just nu. Och det är en 3 timmar roadtrip dit helt enkelt. Och det är egentligen därför vi gör hela den här resan. Vi har väntat 2 år på att få göra den här trippen. Eller inte trippen, men just det stället som vi ska till i Leeds. Vi ska övernatta i ett av världens mest hemsökta hus. Och vi har väntat 2 år på att få göra den här videon. Det har varit extremt svårt att få en tid där. Och sen när det har varit corona och grejer, det har bara skjutits upp och grejer. Så nu är det äntligen dags. Idag är dagen kommen. Och vi gjorde ju en övernattning i Sveriges mest hemsökta hus för 2 år sedan. Och vi sa om den här videon på typ 30 000. Eller vad sa vi, Kasper? Ja, det var 30 eller 20 likes. Då skulle vi göra en del 2. Och den fick det. Alltså på bara typ en vecka, och den har över 1 miljon visningar, så vi bara, vi drar till ett ställe till liksom, det spökar ingenting där, så vi tänker bara, vi ger det en chans till, händer ingenting, då lägger vi av med det, det är det vi ska göra, och den videon kommer du få se efter den här videon, så se till att prenumerera på kanalen om du inte gör det, så missar du inte det, för det kommer nog bli galet, eller flippa, jag vet inte, det kanske inte händer ett skit, vi har ingen aning, men idag är den stora dagen i alla fall, och vi är jävligt taggade, jag vet inte, vart är Anton och Linus någonstans? Han var också skit. Jag mår som en guy, men jag lever. Men mår som en gag. Jag låg hela kvällen igår och bara tänkte på det där jävla huset. Men alltså, jag drömde ju alltså en mardröm om det huset i förrgår natt. Alltså, här. Alltså, det var ju sjukt äckligt alltså. Jag vet inte vad, men folk har bokstavligen legat och pratat i sömnen. Och så jag vet inte om det är på grund av huset. Nej, det får vi se helt enkelt. Så jag säger det igen, missa inte den videon. Vi vet inte vad som kommer hända och inte hända. Men vi kommer gå in helhjärtat där och verkligen försöka göra det bästa av alltihopa liksom. Fucking once in a lifetime. Vi får en chans till det här. Nu åker vi. Ni har också fucking långt för dig. Jag inte tror på spöken, ni är fucking töntar alltså. De är också klicka långt. Ja, men du kan... Fucking töntar. Vad är du här då? Okay. 3 timmar roadtrip till Leeds nu. Nu fucking åker vi. Okej, vart vill vi på AdBlue? Jag har ingen jävla aning. Alltså nu kommer många säga att det är vid där man tankar bilen, men det brukar det vara, men det är inte där. Det är något jävla hål här någonstans, eller? Kan någon söka upp bilmodellen och skriva och Toyota Proace? Vi kan åka typ så här. Några mil till bara. Vi måste fylla på den jävla AdBlue-grejen. Alltså, vad är det för jävla påhitt? Jag kan ju stänga av den i min bil hemma. Så jag inte behöver fylla på den. Det är bara en liten datagrej. Jag vet, miljövänligt hit och dit. Men vad fan. Ja, där. AdBlue. Ja, står det. Snyggt. Ja. Den bara matar i alltså. Sådär ja, konungar. Nu kan vi ta oss kanske till något annat land. Du är direkt när jag hämtar ut den här bilen. Kom du upp direkt, fyll på AdBlue, schysst liksom. Och han sa till mig, bilen är full tanke, det är bara tuta och köra. Ja, nice, först kommer du upp, fyll på AdBlue. Så vi har haft det hela resan, vi bara fuck det där. Men sen nu, bara, bilen kommer inte starta som inte ni fyller på AdBlue. Och då känner jag bara, okej, det är ingen val. Okej, vi har ett problem nu. Vi skulle hämta nycklarna vid till spökhuset klockan 16 och nu är det 16.06 och vi är på väg till huset för att hämta nycklarna. Vi kommer komma en halvtimme sent, så om inte hon är där nu längre så kommer vi inte få nycklarna, då blir det ingen video. Ja, då är det faktiskt jävligt. Så Linus måste köra in några minuter igen. Första gången han kör vänstertrafik också, vi får se hur det här går. Och nu ska vi köra i stadsmiljö också, det här är sjukt läskigt. Vi har precis kommit fram nu till 30 East Drive. Så vi har ett litet papper här med alla våra namn på. Och det här är vår nyckel in. Så när vi lämnar in det här pappret så får vi tydligen det. Får vi nyckeln. Och vi ska hitta, det är en granne som vi ska hämta nyckeln hos. Så jag tänker att vi ska bara gå och kika vart vi hittar det. Och så startar vi räcken när vi knackar på. Det vi såg nu var att jag läste, gick in på min mail igen där jag fick instruktionerna. Mm. Och där stod det att man skulle komma så nära som 6 p.m. som är alltså 18.00. Men inte innan.
Så det är någon antal, jag vet inte ens vem det är som har sagt 16. 16? Ja, men då är väl att det har blivit fel i alla fall, så vi får... Vi är här 2 timmar innan. Jag fick en fluga i halsen. Ja, vi är här 2 timmar innan i alla fall, och här är huset. Det vi får göra helt enkelt är att vi får åka tillbaka till hotellet, chilla en liten stund, ta en dusch, fräscha till oss. För jag känner mig som en gammal fågelunge liksom. Okej, så vi kom fram till något litet torg här i Pontefract, tror jag det heter. Och vi måste ju vänta typ 1,5 timme, så vi tänker att jag och Johan, istället för att vi ska åka tillbaka till hotellet mitt i Leeds, så vi käkar någonting här. Jag vet inte, går och kolla lite hur det ser ut här omkring, så drar vi och hämtar nyckeln precis vid 6, vilket är om exakt en timme. I wish you good luck in the house in Pontefract. Thank you. Is it haunted though? It's very haunted. All right, thank you. Have a good one. Cheers man, take care. Okej, okay, så nu har vi snackat med lite residents i Leeds, eller det här kanske inte ens i Leeds. Det här är typ Pontefract, right? Ja, det här är långt utanför kanske, men de här, det var några som visste om det, några visste inte, och det var lite så här mixed, det var, om det var haunted exakt. Eller om det inte var haunted. En sa att det var jävligt haunted, medan den andra sa att det är någon som har typ trådar och går och drar i dörren. Ja. Men jag tänker så här, om vi är där själva, vem ska kunna dra in och dörra? Ja, eller, det är den. Jag menar, jag tror att det är lite mixed reviews, men ja, det är jävligt nice att höra det också. Men hon trodde på haunted, men hon sa att just det huset är inte haunted. Exakt, liksom. För hon sa att hon kunde se döda människor, och då sa hon att... De bara, vi har en Bob här. Och vi bara, aha, vem är Bob? Så bara, men det är anden som är här på KFC. Och jag bara, okej, hon bara, kom hit och övernatta här istället. Ja, men det står ju för sig, we're good to go. Det kanske är till oss, att det är bara knacka typ. Excuse me sir, we're supposed to pick up a key. Yeah, go next door. So in here? Yeah. Okay, thank you sir. Hello. Do you just want me to get key? Of course. I have to go in and get other key out at house. Yes. All pictures I've put in there, that is the famous coal house if you're brave enough to sit in it. Is there anything to think about when we come in here? Is there any special type of greetings that we should put, are we supposed to like? You sit there. Yeah. And when it comes, through day, it don't matter, you made it walk. You made on there. And the other day, I missed Drive Paranormal, not this house. Yeah. My daughter lives next door, that's why. That has not been added on, it's nothing, it's the original. Now it's taken it to pieces and it's the original. Two people I fetched in, one of them took that picture, we went upstairs and he took these over here. Yeah. Come back down, took another one, you see the Bible had moved. Yeah. Jag vet inte om det är placebo, men det blir mycket kallare. Klockan slog 00, den där började gå igång och det var kallt här. Can you please step away from it? Thank you. Okay, I have the goosebumps right now. Jag fick legit tårar. Now you stop bloody banging your cow, I'm coming up. You're not scaring me. Oh! Where are you? Lugna ner er. Softa!